Gunhild Stordalen följer Gunhild Stordalens nya besked om sjukdomen. Behandlingen har gett glädjande resultat. I flera år har Gunhild Stordalen kämpat mot den svåra sjukdomen. Nyligen fick hon glädjande besked. Miljöaktivisten och filantropen Gunhild Stordalen, 39, har sedan 2014 kämpat mot den ovanliga sjukdomen diffus kutan systemisk skleros. Tillsammans med maken, den norska hotellmagnaten Petter Stordalen, 55, har hon vid flera tillfällen valt att berätta om sjukdomen, och paret har varit öppna med kampen, sorgen och allt som följer med den. För att försöka bekämpa sjukdomen har Gunhild Stordalen genomgått både cellgiftsbehandling och stamcellsbehandlingar. Jag vill inte tänka på det. Jag måste fokusera på de saker jag kan göra något åt. Jag lever så sunt jag kan och försöker att träna, äta bra, sova ordentligt och inte stressa för mycket, men det är väldigt svårt. Utöver detta tar jag medicinerna mina, går på kontrollerna och gör de saker jag kan, säger hon i en intervju för Dagbladet. Bokaktuell Gunhild Stordalen har nyligen kommit ut med boken, Den stora bilden, och på Instagram skriver hon om boken. Det har varit en lång och svår väg, men äntligen är den här. Den stora bilden, som boken heter, handlar om att vara en liten människa som ställs inför stora utmaningar, men först och främst är det en bok om hopp. Om tro på det omöjliga. Om att se den stora bilden, men också de små stunderna, skriver hon och avslutar med citatet. När du väl väljer hopp är allt möjligt. I boken beskriver hon hennes kropp fylld dels med cellgifter, och att hon efter den första omgången cellgifter varnades för att hennes kropp kanske inte skulle klara en behandling till. Läget är stabilt. Norskan svarade då, jag skulle hellre dö i försöket. I boken berättar hon om rädslan att få ett återfall, eftersom hon då menar på att allt går över då, eftersom hon förmodligen inte skulle klara det. Ingen vet om jag får ett nytt återfall, men om jag får det, handlar det inte om att prova en tredje behandling. Då är det över, och behandlingen har gett resultat. Gunhild Stordalen fick nyligen ett glädjande besked. Vid 18 månaders kontrollen fick hon veta att alla tester var positiva, och att läget för tillfället är stabilt och under kontroll. Systemisk skleros är en ovanlig bindvävssjukdom som karakteriseras av förändrat immunförsvar, försämrad blodcirkulation och ökad bindvävsproduktion i hud och inre organ, framförallt i magtarmkanal, lungor, hjärta och njurar. Källa socialstyrelsen.cellars mer blir allmänbildad och får ett avsevärt mycket roligare liv. Följ Nöjesbladet på Facebook. Benjamin André-artikeln handlar om Gunhild Stordalen. Följ Petter Stordalen följlars också 28 augusti. En ny HETERPLUS Johan Rockström. Det är oerhört bråttom. 16 september en ny HETERPLUS så. Kan du minska ditt klimatavtryck? 12 september ny Alexander, 18, dog i cancer, ville visa hur jävligt det var. 13 september NÖJEPLUS så gick det sen för allt för Sverige. Profilerna 10 september NÖJEPLUS Agneta Sjödin, jag vill må bra inombords.